från Skaraborg. Är musikanter av Pio från Skaraborg. Vi kan spela fioli och violej. Vi kan spela bas, fiol och flöjt. Och vi kan dansa bum för alla, bum för alla, bum för alla. Vi kan dansa bum för alla, bum för alla. Vi kan spela fioli och violej. Vi kan spela bas, fiol och flöjt. Och vi kan dansa andra hållet, andra hållet, andra hållet. Vi kan dansa andra hållet, andra hållet. Är musikanter. Take a moment to get your bearings. We're all going to walk forward in pairs because we're going to start the same thing. Keep an eye out for who your foursome's going to be, but you don't have to decide it. Well, we did. All right. Yeah, that's okay. Well, this is the only one that's going to be this. All right, two by two. Let's go. Now we got one. Keep it up. Meet somebody new. Yeah, I'm missing out.